Nu ska vi titta på hur man gör när man multiplicerar och har ett tvåsiffrigt tal som man multiplicerar med ett annat tal som kan ha två eller fler siffror. Vi börjar med det här exemplet med två tvåsiffriga tal, 26 gånger 32. Då skriver man så här, 26 gånger 32. Och så precis som när vi hade ett ensiffrigt tal vi multiplicerade med så börjar vi till höger. 2 gånger 6 är 12. Och då hamnar tvåan där och ettan i 12 som minnesiffra. 2 gånger 2 är 4 och så ska vi lägga på den här minnesiffran, alltså 5 blir det då. Och då är första steget klart, då har vi tagit den och den. Då går vi vidare på nästa, 10-talet till 32, det ska också multipliceras med 26. Och då börjar man med entalet här uppe, 3 gånger 6. 3 gånger 6 är 18. Och då börjar man skriva det här. 8 för 18. Och 1 blir minnesiffra. 3 gånger 2 går vi vidare till sen. Och det är 6. Också på med minnesiffran. Då blir det 7. Så som man ser här förskjuts den ett steg. I det andra steget vi gör här. Men det är inte riktigt färdigt ännu. För nu ska vi räkna ihop det här. Och då räknar vi som vanlig additionsuppställning. 2 plus ingenting, alltså 0, är 2. 5 plus 8 är 13. Men vi kan ju bara skriva 3 där. 1 hamnar som en minnesiffra där. 1 plus 7 är 8. Och svaret är 832.